Aj, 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 vilken fin elefant. Nej, nej, han ska gå ut i vattnet. Han kommer att frysa. Tror inte du det, Arvid, att det där blir lite kallt för han? Men titta vad fin han är. Oj, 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 nu måste han ut i vattnet. Nej, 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 nej. Oj, ser han, han ropar på honom också. Och titta vad fin han var. Den där tycker jag om, Arvid. Den är jättetjusig. Och nu går han ut i vattnet. Nej, nej, nej. Det är ju kallt, kallt, kallt. Aj, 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 aj. Men han ser ut att tycka det är roligt. Men det kan det ju inte vara. Nej, nej.